Tack så mycket. Tack för klappen i mitten. Ja. Jag tänker alltid när vi kommer dit att här hade det passat bra. Klappa. Och så gjorde ni det. Det är första gången det har hänt, ska jag säga. Så att, härligt. Är det här som är framtiden? Publik som klappar och han skrek ju lite innan och förstörde lite grejer och så. Nej, förlåt. Skojar bara. Det var ju vi som förstörde. Det var jättebra. Men det här känns ju bra idag. Det här känns väldigt bra. Det här är ju publikrekord jämfört med förra året. Man får ju se det så. Man får ta det relativt. Ja, precis. Och vi är jätteglada att ni är här. Sen nästa år så är det kanske 8 personer. Ja. Året efter 16. Så till slut så är det ju liksom hela Vilhelmina. Ja, precis. Exakt. Tusen tack. Tack för att ni kom. Jättebra. Sorry, my footage is really bad. Okay, where are you from? From Chile. Oh, really? Oh, really? Awesome. Yeah, just to come to see you. Oh, yeah, yeah, of course. Yeah. So how's the punk rock scene over there? A lot of bands? Oh, yeah, it's very hardcore. It is. It's I can metal, imagine. Isn't it? Yeah, sure, man. That's what we like. Well, heavy metal. Well, I don't mean to scream. It's a little bit of everything, you know? I work in the music, too. Oh, really? Yeah. I'm a guitar player also. Okay, so. Yeah. You are. Cool. Yeah. You're gonna get one of my picks afterwards. Yeah, if you stay one more song, we'll give you a free guitar lecture. Yeah. Alright, we're gonna do one more song. Please. And yes. It's, I like to hear music. It's about social injustices in Sweden. And taxes. Oh yeah, I hate taxes too. No, we love taxes. Like you're in the wrong place. But it's alright, let's start talking. Let's do it. Yeah, sorry. Det är ju ett för vår regering, men sänka skatten.